Hej! Välkommen till världens största databas för filminspelningsplatser. Vi heter Luca Mundo. Här kommer en video som visar hur du registrerar ditt hem eller en annan plats som kan användas för filminspelningar. Steg 1. Välj det land där du bor. Om du är en privatperson som vill registrera en privat plats, klicka på Privatpersoner. Vill du istället registrera en kommersiell lokal, tryck på Företag. Steg 3. Här skriver du in dina kontaktuppgifter. Observera att närmaste stad och stad kan vara två olika svar. Om du till exempel bor i Knivsta så blir närmaste stad i förvalslistan Uppsala. Men i fältet stad skriver du Knivsta. När du skriver in din adress så justeras kartan automatiskt. Zooma in på kartan och kontrollera att markören visar rätt position. Är det fel, ta tag i markören och dra den till rätt ställe. Nu är det dags att ladda upp dina bilder. Som du ser är det möjligt att ladda upp bilder från datorn, Dropbox eller från Google Drive. I det här exemplet laddar vi upp bilder från datorn. Du kan välja att visa 1, 4 eller ett obegränsat antal bilder beroende på vilket konto du väljer lite senare i registreringen. Klicka på starta, luta dig tillbaka och dröm lite om vilka filmstjärnor som snart kommer att dyka upp i ditt hem. Bra jobbat! Nu kan du scrolla ner lite på sidan för att se dina uppladdade bilder. Det är viktigt att den första bilden är representativ för din plats. Ändra ordningen på bilderna genom att dra dem till den plats du önskar. Försök sortera bilderna i en logisk följd. Klicka på förstoringsglaset för att granska dina bilder. Du kan dölja bilder utan att radera dem genom att markera rutan Dölj. Du kan även radera bilder permanent genom att klicka på, ja, du gissar rätt, soptunnan. Till vänster om soptunnan hittar du pennsymbolen. Klicka på den och du kan redigera enstaka bilder. När du är klar med redigeringen så klickar du på Save. Oj, oj, det är mycket information, jag vet. Och nu blir det extra viktigt att du lyssnar riktigt noga. När någon söker i registret så gör de det med sökord eller utifrån förvalda kategorier. Därför så är det urviktigt att du taggar din plats med relevanta kategorier så att din plats blir lätt att hitta. Det viktiga är inte alltid vad din plats är utan också vad den kan föreställa. Ett sommarhus kan vara en villa, ett slott kan också vara en herrgård. Använd din fantasi. Och du, det gör inget om det blir fel. Hellre för många kategorier. Ett tips. De som söker filmplatser, de älskar bilder. Därför så är det alltid en fördel att visa så många bilder som möjligt. Och som du ser så kostar det inte så mycket med vårat värstingskonto. 299 pistoler för ett helt år och ett obegränsat antal bilder. Ett bra val.
Fyll nu i resten av sidan och fortsätt till nästa steg. Alltså, vilken klämmig musik. Det är Bertil på support som har valt. Klicka på valfritt betalsätt och följ instruktionerna på skärmen. Det här kan se lite olika ut beroende på vilken dator du använder. Den här biten är ju astråkig, så jag snabbspolar här lite grann. Sådär, då är det klart. Jag antar att du är ganska nyfiken på hur resultatet blev. I menyraden längst upp så klickar du på Sök Location Globalt. Nu ser du att din plats ligger först i listningen. Efter köpet så kommer vi att skicka ett mail med ett kvitto på din transaktion. I det mejlet så finns det också en viktig klickbar länk som du kan använda om du i framtiden vill redigera eller ta bort din location.